Högen. Ställer ni start på arvet i alla fall, och där har någon på gång. Jonas Jonsson är bra, Matilda Karlsson är bra med den också. Ja, ska vi se. Jonas Jonsson är långt ute där i vändningen och han provinkar lite gärna på två hjul. Vi har Lille Hansson på en andra plats. På en tredje plats har vi Lukas Ylevainio som det ser ut. Sen har vi Jens Jonsson, fyra, femma, Matilda Karlsson och vi har Hansson på sjätte plats. Jonsson är på väg att utöka sitt försprång. Ja, här kommer Jonas. Jonas Jonsson har mångs mot Sebastian och upp på sin nästa vagn. Kanten har vi en del som kommer att göra det här. Men vi sker i alla fall och då krockar det hur Jens Jonsson och Matilda Karlsson står. Anton Edvardsson är ny fyra. Här kommer Jonas Jonsson. Kursen är över till en delning. Elvira Hansson på Gästeslanden just den här. Här är på Matilda Karlsson. Ja. Var det väl hård hem till uppfattning för Jens Jonsson där kanske. Här kommer Jens alla fall. Ja, här kommer Jonas. Malin Småsatrömmen, Toyota Felica som den ute i stad. På en andra plats har vi Elvira Hansson. Har den här på Årsundan. Satt under 117. Sen har vi Lukas Ylevainio. Anton Edvardsson från Borlänge motorklubb på en fjärde och på en femte plats. Strax i upphunden utav Jonas Jonsson har vi Jens Jonsson, Folkfinalens motorklubb. Här kommer Jens och Jonas Jonsson som vinner vid finalen för juniorer. Jonas Jonsson vid finalsegrar alltså. Elvira Hansson fixar du andra platsen. Jajamensan, Elvira Hansson fixar andra platsen. Och tredje platsen går till Lukas Ylevainio. Först utanför Falkenberg, Anton Edvardsson. Jens Jonsson.